Hej, mitt namn är Karl-Adam Hessman Pettersson. Det här är mitt ingenjörsjobb i VHDL-systemkurs för TEIS 2018-2019. Det jag har byggt är ett kamerainterface i VHDL som kan ta stillbilder eller video och konvertera dem till gråskala. Det är två lägen som man kan välja. Och så visa upp det på en skärm. Och om vi kollar på systemet här så har vi i mitten har vi FPGA:n som är en Max 10. Och till vänster så har vi kameramodulen som är en OV7670. Och här på höger sida så har vi kopplingar direkt ut till en VGA-skärm. Om vi kollar lite på kameramodulen här, OV7670 från Omnivision, har en maxupplösning på 640x480 och kan visa bilder i 30 Hz. Består av en CMOS-sensor och en FIFO som en bildbuffert. Och den modulen som jag har fått tag på har en 12 MHz klocka, vilket gör att jag bara kan få bilder i 15 Hz. Andra moduler har 24 MHz klocka och då kan man få 30 Hz. Den här är max 15 som gäller. Så kan vi kolla på konstruktionen här i FPGA:n. Vi består av fyra komponenter. Så har vi en 50 MHz klocka in och så har vi två knappar in. Ena knappen här, den är för att växla mellan video eller stillbild som visas på skärmen. Och andra knappen är för att växla mellan två olika gråskalelägen. Om vi kollar på komponenterna här så kan vi börja med SCCB som står för Serial Camera Control Bus. Som är ett protokoll som är gjort av Omnivision, speciellt för deras kameramoduler. Och det här protokollet är väldigt likt I2C-protokoll, som är ett känt protokoll. Men det har skillnaden att acknowledge-signalerna, de behandlas lite annorlunda, helt enkelt. Den här komponenten som jag byggt i ordning, den bygger på ett arbete som Mike Field på Hamsterworks har gjort. Jag kan lägga en länk i beskrivningen till hans version. Den jobbar i 200 kHz och det den gör är att skicka kommandon till OV7670 här för att ställa in den. Så det jag ställer in är vilken upplösning den ska skicka ut och vilket färgformat den ska skicka ut på datalinan. Det här är inställt till RGB 555 som betyder att det är 5 bitar per färg. Så det är alltså 2 bytes den behöver för att skicka ut data. Det är även en del bildjusteringsinställningar. Jag tror det är ungefär 44 kommandon som skickas för att ställa in alla register för att få en bild. När den här skickat är alla kommandon. Det gör den direkt vid uppstart. Den sätter framebuffer igång. Och den komponenten den består av två tillståndsmaskiner. En som heter Capture och en som heter Convert. Capture den jobbar så att den väntar på låg signal från V-Sync. Då betyder det att en frame är på väg in i FIFO:n på kameramodulen. Så då sätter den Write Enable aktiveras på FIFO:n. Och så läser vi av hur många gånger HRF pulsar. Om vi har upplösningen 320x240 så kommer HRF att pulsa 240 gånger. Och då vet vi att en frame finns i FIFO:n. Så när det är klart så slår den av Write Enable. Och så sätter den en flagga om att FIFO:n har en frame i sig. Och då sätter den andra tillståndsmaskinen igång.
Det den gör det är att den sätter output enable på FIFO så att det blir lässidan som aktiveras. Och då börjar den mata ut data på datalinan här. Så först så läser vi in byte 1 och sparar den i en buffer. Och sen så läser vi in nästa byte när den kommer. Och sparar den också i en buffer. Och med de två bytesen då har vi fått alla de här 15 bitarna från RGB 555. Den sista biten, eftersom det är 16 bitar i 2 byte, den slopas. Och av de här 2 bytesen då så har vi fått alla färger och då ska vi konvertera till gråskala. Och då har vi 2 olika metoder att göra på det. Det var det den här knappen växlade mellan. En metod är average som bara tar summan av alla bitar, de här 15 bitarna, slår ihop det och delar på 3 så vi får ett medelvärde. Den andra metoden är weighted och den fungerar lite annorlunda. Den är ganska lik ändå. Den tar cirka 30% av röd data. Och så tar den 60% av grön data och 10% av blå data och slår ihop det till en summa. Och anledningen till att grön är högre är för att det är en färg som det mänskliga ögat har lättare att ta emot. Så bilden blir lite skönare att titta på. Oavsett vilket läge man har valt så görs de här beräkningarna. Men har man valt till exempel average, då är det det som kommer att skickas in till RAM här. Och den kommer att läsa av varje sån pixel och spara i RAM. Och när vi läst av 76 800 pixlar, då har vi fått en bild som är 320x240. Så då är framebuffer klar och den här capture state ligger och väntar igen på nästa VSync-signal. Så när det är sparat i RAM här, då har vi VGA-komponenten som hela tiden ligger och läser ut data från RAM. Det är dubbelportsram här kanske jag ska tillägga också. Så att det är skrivsida här och så är det lässida från VGA. Så VGA har räknare inbyggt som läser in från adresserna, får ut 4-bits data och skickar ut det på VGA-R, VGA-G och VGA-B. Eftersom det blir samma data på alla färgerna här så blir det gråskala. Och så får man ut det på skärmen. Så fungerar konstruktionen. Och i nästa video tänkte jag visa hur det ser ut. Tack för mig!